Halloj, halloj på dig. Det är måndag och jag har suttit ute och förberett en äppelpaj eller äppelkaka i en långpanna. Det kommer bli en crunchy smuldeg. Det är min favorit, eller våran favorit. Ja, och jag vill ju självklart önska dig en helt fantastisk fortsättning på denna måndag. Solen har tittat fram och jag har bara suttit ute och njutit av hösten. Och solen värmer faktiskt fortfarande.